Leksell tappar bollen farligt, Leksell, Jesper Andersson. Och så kommer 1-0 istället och det är nummer 17. Sindrich. Nu då ska vi se Sindrich mot Lundgren och så är det självmål. Det är ju lite symptomatiskt faktiskt för den här matchen. När FCT kvitterar på 1-1 så är det vad jag skulle vilja säga är ett självmål. Och nu är man ute i angeläget ärende i FCT. Det blev en... Och det kommer 2-1, Tobias Berntsson. Det är alltså två mål inom loppet av en minut. På en minut har FC Trollhättan vänt den här matchen.